Välkommen till iLLtonkt. Det första føroyskt rappet sedan nära döj presenterar Swangah. De hör det gå. Det kommer fyrsti så här. Vi har Tveir rappare av kursen och sjö. Två rappare för 2 minuter. Det säger akkurat vad han vill. Det är inte regler över. Akkurat vad han vill mot motståndaren. Och Ragnar. Ja, och från min vänstra har vi bara dystin. Och min högra har vi hans Ola, Solow, John. Och Bayer vann kronorna och han säger att han själv vill börja. Så är det bara klara? Yes. iLLtonkt. Bara det så. Mamma den helt säkert fortalt om mig. Han har folk och byggda föräldrar känner med namn G som heter Holgamla Rocket men aldrig rustade hiphop-apparate som släckte tunnel ljós och inte något att kasta. Low blows. Forever Solow. Undercover homo. Och Chapis Bearcoat vi hankar gissad in trench coat. I guess on you lay naga sälj då du torsdagen spottare. För lite pick till en naga du kunna göra naga ordentligt blottare. Pongren över Crutch Dallas eller Steinare. Men kanske du går spela runt Euro som man hodlar. Sputta sin mer på. Tusentals falkren rustar ryka rashen igen till att smugglaren har rockat poppers och skriva ten. Att torsdag men det är cool bro men hur ska du absolut tälja hur som nekvar du kan osta pops och är du chamber hem till mella. Att Solow, han rockar Solow till Kjolsak men min brocode säger att jag ska lägga mindre bitches utan med Snapchat så hese fer slapp hans olat men I undrar väl att jag skölt mamma den sin nej tack. Men som en GNT så blandar mig upp I ein till ein forever young baby att skölt mamma den kallar mer för under Lightstein. Ständer alltid och bojar inte för att pissa men ja, alltså hon vill så gärna catcha glimpse av Mr. Men du kan kalla mig Floyd till det där view the boxer. Torst Mark Gay and att äta rubrei allt för ofta. Torst neck mara lame and att spela check för ofta och nörst fuck you to have rackat till cat like monster. Krad det värst över hilste för perla så ta picture barness. This is whack yo. Orska fanboy. Akustisk bössa tågbolla klappa och det drev och låg. The mustache indikerar att den munnen till att parkera pickor ju. Prostata massagen. Efter 60 eisen med skill då. Alla på baden. Röjna stand upp för din ratt. Och struka persa gear och spärra tjea han vid snicksnack. Till Hitler look-alike trip är flott men att byta kom shots och kvån är nog så fuck. Han Solow dör med DC kommer alltid jävla on top. Och nu ständer du säkert och munkar efter en fett bamse vid munnen Jesu. Välkommen. Heter bara jazz homeboy. Välkommen till iLLtonkt. Det som händer är det att Sten ringer till mig och säger att DC har bjöd där av rap battle. Jag följde beina vännen att sångla boxa manna grånerna och ropa fuck off. Men det var kött jag mer att tälja upp I tutche. Bitchen ner har aldrig varit en banda grutsch. Han borde ganska helt vara hemma och teacher av badna scrutch. Men vi tar bara lite skäckvar I samma kvarter. Vi spalde då aldrig av det samma klaveret. Bitchen blev förkälld I hött och rev. Jag måste ju börjast för kvart I einaste kleiv. Men vi lät det gamla färra och vi tyckte att det nutcha, men det bara blev värre. Det kan einhvör skjutja. Du har fäder omkrund och du har alla till det skroppast, men att han lörste som momentan fan mycket borbar. För fuck helt det värre att han nutcha da Vinci. Jag tycker pengar nu jag föllt ju bättre brukte om det brukte på whisky. Du har blivit en flamme fighter, där ständer vi och tar väsnar. Och där hjälper inte på sätterna där du sitter ner och fucking pissar. Men hur så fuck ska la gänga bara och du som man ger, han gånger samma arkitektskola som damen ger. Så jag tycker inte att det är några rappare att finna. Nejen är bara inte stor nog att lära gamla kvinnor att spinna.
Så låt okkur nummer rappa, we fucking got this. Og halt ut det bara att tvattle som du kallar för en myndlist. Helvete är dåligt. Ja. Är helt säkert att nummer för sugar till toin, du är allt för fitter till fittaskruin. Men bara nu ständer du här och chatter och håller lippar. Men allt det är färre, ska du inte fälla fat. Jag ska nog bjuda en öl och syndra pot. Ja. Jag har faktiskt själv tänkt mig det. Ja. Checkpoint. Här är synd att jag minns av den texten. Jag kan berätta om du synd det. Upplysning, ja. Synd åt av en comfort zone, men det är cool. Är det något överraskande från bar? Nej, alltså jag efter Orska och Barnes. Ja, det kommer till att bäst kamraten som är. Är det för det? Ja, det ligger lite högre på henne. Ja, det överraskar mig nog att han skulle ha text på vissa för att för jag hör allt står på sån linje. Vinnare var? Hur är Vart står vinnare? för helvete. Oj, snive. Då så ängst att låta dig. Ja. Jag får följande. Spikaran han vet att det var det. Är det vinnare? Och du? Oj, just snacka. Nej, inte så. Tack för det. Tusen tack. Hold on. We got this.